God kväll och välkomna till en lördagskväll här med TV1. Där ni innan vi skiljs sent ikväll har chansen att bland annat få träffa mupparna, ta del av huset Silverkronas gåta, lära er något festligt i hike och vara med om TV-piraternas stora direktsända supershow, se Aktuellt, följa Devlin och hans son på nya uppdrag och sist ikväll njuta av konsert.